för många arkitekter är det en dröm egentligen att få med och skapa stora avtryck i våran huvudstad. Jag heter Johan Lindros, är arkitekt och jobbar på Reflex Arkitekter. Ja, just nu är det byggnationen och avslutet av den stora förändringen i hela Urban Escape. Kvarteret Trollhättan som många säger, eller Galleria-kvarteren. Ja, det som är speciellt med den här byggnaden är ju framförallt dess strategiska läge. Det är en hörnsten på Urban Escape-kvarteren och vetter mot Sergels torg då, som förstås är en av Sveriges mest centrala och berömda platser. Det tidigare huset hade egentligen, kan man säga, en enklare fasad, en billigare fasad. Det var i 70-talets oljekris man skar ner på allting. Ganska anonym. Nu blir byggnaden väldigt slät, stram och, kan man säga, lite mer samtalar med Hötorgsskraporna som har en mycket enklare och renare gestaltning. Jag tror att det kommer kännas väldigt urbant, för att den utblick man har mot Sergels torg och Hötorgsskraporna och obelisken är ju kanske ett av de mest urbana utblickar man har i det här landet, och man får en påminnelse nästan som man skulle kunna vara i en annan stad, typ New York eller något annat.